Vi ska gå vidare från andra grads ekvation till andra grads funktion. En andra grads ekvation kan du se ut till exempel så här. X upp i 2 plus 2x minus 3 är lika med 0. Det var en andra grads ekvation. Om vi ska skriva en andra grads funktion så kan den se ut så här. Y lika med x upp i 2 plus 2x minus 3. Till exempel, då har vi en funktion. Ibland står det fx istället för y. Så då har vi en funktion. Och funktioner kan vi rita upp som en graf. Till exempel den här. Jag har y är lika med. Jag har gjort det här i algebra nu. Y är lika med minus x upphöjt till 2 plus 6x minus 5. Och så har vi ritat upp den och så ser den ut så här. Nu ska vi kolla på lite olika begrepp. Som vi har och ska lära oss om när vi pratar om andra grads funktionens graf. För det första, andra grads funktioner beskrivs med en parabel. Och vad är då en parabel? Ja, vi brukar säga att en andra grads funktion ser ut som en glad eller ledsen mun. Så där. Så i det här fallet då är det en ledsen mun. Så tänk på att parabel är som en båge kan man säga. Glad eller ledsen mun. Så vi tror vi nöjer oss med det. En andra grads funktion har också en maximipunkt eller en minimipunkt. Och det beror lite grann på om den är glad eller ledsen. Så till exempel den här som har en ledsen. Den har en maximipunkt. Det vill säga det finns ett ställe här. Det är ju så långt upp vi kan komma. Vi kommer inte längre upp än så. Så den har en maximipunkt. Så de som är ledsna, de har en maximipunkt. De som är glada, de har en minimipunkt. Och i det här fallet, vi kan ju till och med säga vad maximipunkten är. Då läser vi av den där punkten. Vad har den för värde? Jo, att x är ju lika med 3 och y är lika med 4. Ofta skriver man så här 3,4 och så i parentes. Där. En andra grads funktion har också en symmetrilinje. Därför att den är ju, vi kan ju dra en linje mitt rakt igenom den här lodrätt. Så här. Då är den ju likadan på båda sidor. Den är ju spegelvänd kan man säga. Så den här sidan är likadan som den här sidan fast spegelvänd. Så mitt igenom den går en symmetrilinje. Och den symmetrilinjen skriver man som x är lika med någonting. Och i det här fallet så är det x är lika med 3. Därför att det är 3 steg till höger om origo. Där har vi symmetrilinjen. Så x är lika med 3 är symmetrilinjen. Och kollar vi nu här så maximiminimipunkten, i det här fallet maximipunkten, den ligger ju på symmetrilinjen. Det gör den alltid när det gäller andra gradsfunktionen. Så vi har 3 stycken begrepp. Extrempunkt, det är egentligen samma som maximi eller minimipunkt. Skriver det. Maximi, minimi, punkt. Det vill säga den där, alltså 3,4. Frågan är då, extremvärde, är det någon skillnad på extremvärde mot extrempunkt? Ja, extremvärde då är bara hur långt upp man är. Så extremvärdet är y är lika med 4. Det vill säga att 4 steg upp, där ligger extremvärdet. Så vi har, det har ingenting med x att göra, utan bara y. Och sen en sjätte sak är att man kan kolla efter nollställen. Och ibland kallas det för rötter. Det vill säga, när är kurvan på höjden 0? Jo, det är där den går genom x-axeln. Alltså där och där. Och då skriver vi att x är
x1 och x2, där känner vi igen nu från andra grads ekvationerna. x1 är 1, x2 är 5. Det vill säga den går igenom på 1 och den går igenom på 5. Superviktigt nu är ju att komma ihåg att det här är inte koordinater, nollställena. Så man får faktiskt inte skriva 1,0 och 5,0. Även om jag förstår vart det är någonstans. 1,0 är där och 5,0 är där. Det vill säga x och y. Så är det inte det vi ska svara. Vi ska svara bara x-värdena. Så där skriver vi inte. Så om vi ska koppla det här till vad kan man se för någonting på andragradsfunktionen nu? För den ser ju ut så här. Y är lika med ax2 plus bx plus c. Jag sa att andra gradsekvationens allmänna formel är ju det där lika med 0. Så här ser de ju alltid ut i grunden. Där a är någon siffra, b är en siffra och c är en siffra. Och då står de här olika för olika saker. A att till exempel. Det vill säga det som står framför x2. Det bestämmer om den är glad eller om den är ledsen. Därför att står det ett positivt tal här framför. Eller ingenting, för då är det ju positivt också. Så står ett positivt tal, 3, 7, vad som helst. Då är den glad. Det vill säga, är det plus framför, då är den glad. Är det minus där framför, då är den ledsen. Och ju högre tal det står där framför, desto brantare blir den. Så om jag skriver så här, lågt A, då är den ganska bred. Högt A. Då är den spetsigare. Och samma sak på minussidan. Men då är det så. B1. Den där. Den har lite grann med symmetrilinjen att göra. Och då är det att den är flyttad i sidled. Och det här är lite knepigt så där. Om vi tänker oss grundläget här att A är ett positivt tal. Vi säger att vi har en glad. Då är den flyttad tvärt emot vad det står här. Så är det plus här. Det är plus B. Vi säger att det är plus på A och plus på B. Då är den flyttad åt vänster. Men är det plus på A och minus på B, då är den flyttad åt höger. Och då menar jag själva grafen i förhållande till i koordinatsystemet kan man säga. Det vi kan göra på den här är att gå in och kolla på GeoGebra också. Jag kan ju skriva så här. Y är lika med AX upphöjt till 2. Plus BX. Då blir det automatiskt såna här glidare. Det vill säga att det där A, B och C. Det kan jag ändra lite grann som jag vill. Så om vi vill se vad som händer nu med A här. Zoop. Zooma ut lite grann. Om A blir ett högre tal. Då blir den ju smalare. Smalare och smalare ju högre tal. Mindre tal, då blir den bredare. Och till slut kommer jag till minussidan, då blir den ledsen. Och så blir det mer och mer brant med ledsna hållet. Vi är tillbaka den här till 1. Jag vill inte riktigt, men det spelar ingen större roll. Så. Om vi går tillbaka och kollar, det var alltså det här. Lågt A och högt A. B1 flyttar i sidled. Vi ska se vad som händer om jag drar i B1. Och då sa vi att var det plus där och plus där, då är den flyttad åt vänster. Ja, den flyttas ju längre och längre vänster. Den åker neråt också, men den flyttas ju åt vänster. Och var det minus, då är den flyttad åt höger. Och den flyttas ju åt höger. Om jag drar den mot minus. Så. Och så skulle vi kolla C1.
och C, det är som M-värdet, det är, så här, det är vad den skär i axeln. Så den är ju den lättaste. Så ändrar den här och skär den i axeln på olika ställen. Nu skär den på 1 här. Drar den till 2. Flyttas den ju uppåt så då skär den på 2. Och så flyttar jag uppåt, skär den på 3 och så skär den på 4. Så den bara att den flyttas uppåt och neråt. Och vi skriver flyttas upp. Eller ner. Sen var det här med om det var plus på A, då hände någonting. Men om det var minus på A då, och plus på B, så vad hände då? Det vill vi kolla också. Ta minus på A. Ja, spelar ingen roll om det är minus 1, men så. Minus på A, men plus på B. Åt vilket håll är den flyttad då? Minus på A plus på B, då den flyttar åt höger. Och minus på A minus på B, då borde den ju logiskt vara flyttad åt vänster då. Minus på A minus på B, flyttar åt vänster. Så man kan ju säga så här att är det lika tecken på de där på A och B, då är det vänster. Är det olika tecken, då är det höger. Så det var lite grann om andra gradsekvationens graf.